Vad har du gjort med håret? Jag har tonat bort de gråa stråna. Är det inte snyggt? Åh, jo vars. Det har väl varit hos frissan förstås. Nej, det har jag gjort alldeles själv. Med Jane Shampoo Color. Men du är inte klok. Hur vågar du det? Det var ingen konst alls. Jag gick in i butiken och så tittade jag i Janes färgkarta. Så valde jag ut den där nya färgen som jag ville ha. Det är så säkert så. Ja, men är det inte svårt att tona? Du är ju ingen frissa. Nej, det är jätteenkelt. Det finns två flaskor i förpackningen här. Och de blandar du i en skål och så schamponerar du precis som vanligt. För du kan väl schamponera, va? Ja, men det är så klart att jag kan. Efter en halvtimme så är det dags att skölja och rulla upp håret. Så blir man så här fin. Jag känner mig som en ny kvinna. Pröva själv. Jane Shampoo Color från Jane Helen. Åh! Oh.